Vi har en Svenska Cupen-final mot IFK Norrköping i det här nya avsnittet av Hammarby. Men låt mig visa hur vi har tagit oss dit. Gruppspelet var definitionen av walk in the park. Vi får 9 poäng av 9 möjliga, 14 mål för gjorda och 1 emot oss. Det var inget lag som utmanade oss överhuvudtaget. Och i kvartsfinalen så vinner vi över Halmstads BK med 6-2 med 6 olika målskyttar. Lite nyförvärv här och där som vi ska gå igenom alldeles strax. Men sen i semifinalen är det ännu en väldigt rak seger mot BK Häcken, Dennis Gyl, och ett nyförvärv gjorde även målet där, 1,96 i XG. Och ni kanske undrar också, hur har det gått i ligan? Vi har varit väldigt dominanta. Första månaden, mycket matcher men bara vinster och 1 oavgjort mot BK Häcken. Följde upp det med en bra säsongstart, fortsatt säsongstart med vinster över Brommapojkarna. Tyvärr en förlust mot Elfsborg som är det enda lag som utmanar oss överhuvudtaget i Allsvenskan. Och sen en vinst med 2-1 mot Svenska Cupen-finalisterna IFK Norrköping. Så det var ett bra test mot motståndet vi ska möta nu. Och vad har vi gjort för nyförvärv då? Jo, vi har sålt Bundgård till PSG och plockat tillbaka honom på lån. Så vi får 75 miljoner och även använda honom denna säsongen. Han har varit helt fantastisk. Inledningsvis 6 matcher, 4 mål, 5 assist och ett snittbetyg på 8,0. Så är det synd att klaga. Hans Nicolussi Cavigli är en utfyllnad spelare som vi tar in från Juventus för 11 miljoner. Även han har börjat ganska bra i de matcherna. Han har fått spela 2 assist på 6 matcher, 6,97 betyg. Lite mer teknisk spelare, bra passningar, speluppfattning, kan hantera bollen och det vi vill ha i den taktiken vi kör nu. Och sen en spelare jag är riktigt taggad på att se hur han kommer utvecklas, det är Nikola Ilev som även han kommer från Serie A, men denna gången från Inter, och han har börjat riktigt, riktigt bra i en skugganfallarposition. Där han har spelat 10 matcher, gjort 5 mål, 2 assist och ett snittbetyg på 7,46. En riktigt bra ung spelare, fortfarande bara 20 år, kan utvecklas en massa. Bra spelare om boll, bra avslut, bra speluppfattning, kyla. Har precis allting jag vill ha i en skugganfallare. Och sen har vi även tagit in Jost Pisek som även han är en utfyllnad slash startspelare på innermittfältet. Som även han har ganska bra speluppfattning, spel utan boll. Han har bra bollmottagningar, passningar, teknik. Han kommer för 15 miljoner från Domžale. 7,0 i betyg, 1 mål, 1 assist och huvudordet är utfyllnad. Och sen har jag tagit in Luis Gomez som kanske inte kommer bli någonting. Jag tog in honom för att han ser ut som Facundo Pelistri, tycker jag. Och lite kul med en kreativ, ung, portugisisk ytter som har mycket potential. Även om han redan är 21 år så har han utvecklats bra här i klubben, eller föreningen. Inte spelats jättemycket, har gjort 1 mål i Svenska Cupen och vi är väldigt nöjda med att ha Luis Gomez. Han var en värd 5,25 miljoner. Vi har gått om pengar så det var egentligen en riskfri värvning. Och så sista värvningen vi har gjort här. Everton Ribeiro. Ibland vill man bara ta in en teknisk, fantastisk offensiv in i mitt och bara se om man kan kräma ut sista kvaliteten. Kollar man på tekniken, passningar, bollmottagningar, speluppfattning, finess, så är det fantastiskt. Kollar du på fysiken så är han närmare sin prime, närmare ålderdomshemmet än sin prime. Men ni ser ju själva första matchen han spelade för oss i ligan. 1 mål, 3 assist och 10,0 i betyg. Kanske bara kommer inte spela honom mer. Så kan man avsluta med ett perfect record för oss. Vi ligger på första plats. Det är ju som sagt Elfsborg som jagar oss lite, men jag tror att vi kommer vinna ligan. Så att vi kommer inte fokusera så mycket på det. Men vi har inte vunnit Svenska Cupen någon gång och här är ett perfekt läge att göra det. På grund av lite skador så blir det här vår laguppställning. Malcolm Gäng och Victor Eriksson bildar mittbackspar. Hjärtedal och Carl Gustafsson med Romsås, Pise, Karlsson och Dennis Gyl på topp. Johan Karlsson på högerbacken, Westlund på vänster och sen Pierluigi Golini i målet. Jag tror verkligen att vi borde vinna den här matchen ganska enkelt. Ska vi ha en frispark, offensiv sådan. Nickas bort. Norrköping kan kontra här faktiskt. Om vi inte är försiktiga. Baggesen in till Ortmark. Som får ut den till Mohamed Eid. Och det där är väldigt, väldigt nära att faktiskt Norrköping tar ledningen. Kräv mer av laget. Kvart in och vi har inte börjat så övertygande. Vi har bollen, men inte mer så.
ännu en höjdpunkt som ser ut att gå mot för Norrköping faktiskt. Och det gillar vi inte att se. Det gillar vi inte att se i den här Svenska Cupen-finalen. Vi har inte vunnit Svenska Cupen än, så att jag ser det här som en supermöjlighet att faktiskt göra det. Vi vinner tillbaka den här Carl Gustafsson. Det är offensivt, vi skiner. Pisek som spelar som skugganfallare i den här matchen. Hitta Romsos som spelar fram det till en offside stående Dennis Gyl. Vi har tagit över matchen nu. I 26 minuten kommer vi fram en gång till Hjärtedal, som är som fantastisk fotbollsspelare. Westerlund in till Romsos. Kan han hitta in till Dennis Gyl som inte är offside denna gången. Och han gör 1-0 i den här Svenska Cupen-finalen. Och efter att Norrköping hade lite farligt läge där i början av matchen, så har vi verkligen tagit över och visat kvalitet. Romsås ner på vänsterkanten in till Dennis Gyl som nickar förbi en chanslös Noel Törnqvist i målet. Och vi har ena handen på bucklan. Romsås ut på vänsterkanten. Pissek, Hjärtedal, Kasper Karlsson och just Pissek gör sitt andra mål för Hammarby. Och att våga nästan redan nu garantera att Svenska Cupen är vår. Och det är 3-0. Det är en total utklassning. Romsås gör det fantastiskt bra. Men bäst är det faktiskt Pisek och Luis Gomez som kombinerar ute på högerkanten. Pisek visar sin kvalitet, sin spel utan boll, speluppfattning. Och sen är det ett inlägg som går på en försvarare. Romsås är framme där och sätter spiken i den gamla goda. Och till och med Johan Karlsson får smäcka in ett otroligt mål för första av säsongens första målet för hans säsong. Det är ett riktigt fint direktavslut. 4-0 Norrköping. Ni kan åka hem nu. Copyright. I alla fall, det var ingen fråga om saken. Kolla. Ja, Golini, lagkapten. Och 4-0 i en Svenska Cupen-final visar ju faktiskt hur bra vi är. Och Golini får lyfta bucklan. Vi står där lite nere, lite nöjda i vår vita kavaj, gula byxor, grön slips. Och nu har vi vunnit allt man kan göra i Sverige. Om ni undrar hur det har gått för oss som Sveriges förbundskapten, så startar vi vårt VM-kval mot Finland med en väldigt, väldigt övertygad seger som vi ska vinna med mer än 1-0. Men en vinst är en vinst. Alltså vi har skitit på oss ordentligt i returmötet mot Fenerbahçe. För det första var jag dum nog att inte rotera tillräckligt med spelare i matchen mellan. Vi förlorade den matchen med 4-1 mot Mjällby. Och vi går in med ledning. Bundgård missar straff för att sätta oss i ledningen. Och sen har Fenerbahçe spelat ut oss sen dess. Det finns fortfarande en chans, men det känns som att Fenerbahçe är närmare ett 3-0 mål än vad vi är överhuvudtaget att skapa någonting. Och jag måste göra ett byte. Hjärtedal håller på att kollapsa, så jag kommer sätta in Caviglia där istället. Och sen har vi inte så jättemycket, men ja, vi har inga fler byten. Så att det här har inte gått som jag hoppades att skulle göra. Jag ville att i alla fall att vi skulle kunna gå vidare lite längre, närmare Champions League. Men så är inte fallet, och Fenerbahçe har bara öst på. Vi har varit rent ut sagt katastrofala. Okej, vi har en frispark i 84. Kan vi göra någonting magiskt? Det är italienaren som kommer in, Nicolussi. Men den går i stolpen. 5 minuter kvar, vi kommer gå offensivt. Kan vi skapa någonting i slutminuterna? Eller ser vi ut i det Champions League-kvalet? Och det hade ju varit för jädrans tråkigt. Men vi skapar ingenting. Det är så dåliga den här matchen. Och ja, de var 3,0 XG, vad kan jag säga. Det var tråkigt, det var onödigt. Jag trodde verkligen inte att det här skulle vara slutet redan nu för Champions League. Ligan är basically ingenting att covera, för att den kommer vi vinna, tror jag. Det är ändå 6 poäng ner till Elfsborg på samma, lika många spelade matcher. De har riktigt tappat på sista tiden, för vi har inte varit fantastiska. Förluster mot Kalmar FF, eller mot Mjällby, eller Malmö och Mjällby. Och oavgjort mot AIK. Tar man bort bara Svenska Cupen och Conference League, Champions League och allt sånt, så kan man ju se att vi har inte varit otroliga. Men det är syndromet som, om ni har friska vilja också, är förlora på kan inte vinna på bortaplan. Bortaförlust, bortaförlust, borta oavgjort, bortaförlust. Det är en bortavinst på nu 3 månader. Och det är alldeles för svagt.
och det får vi även känna av mot Fenerbahçe. Jag menar, kom igen, hur förlorar vi den här matchen på bortaplan i Europa League-kvalet nu? Vi kan inte göra någonting rätt just nu. 3,64 i XG och vi förlorar matchen. Jag har inget svar på det. Och sen, det här är bara pinsamt. Hemmaplan mot Helsingborg. Den här kan skilja på att våra spelare var trötta, men ja, vi är så dålig form. Jan Godart, vår förra spelare, spelade väldigt bra för dem, men underbetyg och vi är inne i en dålig svacka. Okej, vi rättar till det i alla fall i returen med en stark 6-1 vinst där vi har ungefär samma XG, men vi har bara mål. Dennis Gyl gör 2, Nicolas Iliev gör 3, och nej, Dennis Gyl gör 3, de gör varsitt hattrick och det är en kanonvinst. Just nu är det bara 4 poäng ner till Elfsborg för att vi har inte varit jättebra, 3-3 mot Helsingborg. Men jag tror ändå vi har vad som krävs för att hålla ifrån dem och vinna ligan denna säsongen. Vi har satt oss i ännu en knivig situation nu mot, hemma mot Lech Poznan. Det är faktiskt ett ganska bra lag, ska ju sägas. De har ju bra spelare, Jesper Karlström är en av dem som spelade riktigt bra mot oss. 4-4! Och det är att vi tappar i slutet av matchen för att vi leder med 2-0. Tappar till, släpper in dem i matchen under, ja, från 73 till 83. Så borde vända dem och ta ledningen. Och sen släppa Bund, går det upp, gör mål i 82 och 89. Men ja, borta nu mot Lech Poznan. Och laget ser ut så här, vilket inte heller är optimalt. Det är Shakel Pinjas, Gäng, Eriksson, Karlsson, Golini, Gustafsson, Pisek, Iljev, Mikkelsen. Både Romsås är skadad. Och sen har vi Iljev och sen Dennis Gyl på topp. Så att, bra spelare, men inte de bästa. Men vad vi ändå gör jobbet i returen, det är 4-2 vinst där. Iljev och Bundgård var de riktiga nyckelspelarna och... ja, vi startar matchen igen väldigt bra. Efter bara redan 17 minuter så ledde vi med 2-0. Vill fortsätta. August Mikkelsen fick en start då vi, som jag visade. Och gjorde inte jättebra. Men ledde med 3-0 i början av första halvlek. De kom in lite i matchen, men jag är orolig att vi ska tappa det igen. För att de gör faktiskt 3-2 i matchen. Och ja, lite skakigt, men denna gången skulle vi inte låta dem komma in i matchen, utan Johan Karlsson hittar det bortre klykan och vi vinner med 4-2. Fantastiskt resultat i en tuff bortamatch, vilket jag tror gör att vi är kvalificerade för gruppspelet. Stämmer bra det. Och våra matcher, Zürich, Besiktas, Rennes, Wolfsburg, Lugano, Olympia, Rangers och Ludogorets, kommer vi gå vidare? Troligtvis inte. Det är fortfarande ganska tuffa matcher, men vi kommer göra vårt bästa. Men i nästa avsnitt, då möter vi alltså Spanien i vårt VM-kval, plus att vi startar vårt Europa League-äventyr med Hammarby. Så jag hoppas att ni är taggade för DVD. Så får ni ha det jättebra. Prenumerera på kanalen om ni inte gjort det. Gilla och kommentera, så syns vi snart.